nu. Jaha, vi ska ner till Anna. Ruda. Finns det någon koppling till fisken, Anna? Egentligen? Jag har faktiskt aldrig hört det där. Gossen Ruda? Nej, det var helt nytt för mig. Jaha, gossen Ruda? Ja, jag har aldrig hört det. Nej. Men det här är en ruda. Ja. I alla fall. Är det en gosse? Ja, det vet jag inte. Vad är det för bra med den då? Nej, men rudan kan ju lite häftiga grejer. Och de här lever ju i hela Sverige. Och även i insjöar. Men de här kan ändra form om det finns en närvaro av ett rovdjur. Det är ju så häftigt. Ja, men det är ju otroligt smart. Typ en gädda. Och det räcker med doften av en gädda så ändrar fisken sin form och blir högre över ryggen. Och det då ska göra att man är svårare att svälja. Liksom. Ja. Så att i närvaro av, vilket leder till att de ofta har två olika grundformer. Så bor de i små vattensamlingar och dammar där det inte finns rovdjur. Då är de mycket liksom tunnare i formen och sådär. Så att, och det är en jättehäftig grej de kan göra det här. Att de kan anpassa sig för att skydda sig. Men de kan också lägga sig under vintern så lägger de sig i dvala. Och de kan faktiskt överleva helt i genomfrusna vattendrag. De lägger sig ner i dyn. Fast då lägger de sig på tvären så att de inte blir så höga och får isen. Ja, men precis. De lägger sig ner och sen så ändrar de sin ämnesomsättning till att omvandla mjölksyra till alkohol istället. Så att de klarar sig utan syra. Snacka om superkraft. Mjölksyra som blir i kroppen. Ja, precis. Som de utsöndrar då. Och på det sättet kan de överleva. Så de får en helt syrefri ämnesomsättning. Men hur ensam är rudan om de här superkrafterna? Nej, men det finns djur som ändrar lite form eller som har attribut som man kan liksom fälla ut för att göra att det är svårare att äta och sådär. Men rudan är ju väldigt speciell i det här med när man har kollat på försök och sett att bara doften av ett rovdjur gör att den kan fiska. Intressant. Ja. Nu kan jag inte kemiska beteckningen för mjölksyra. Men C2H5OH som är etanol kommer ju, det är från sockermolekylen som bryts ner till det. Mjölksyra, kan det bli socker först och sen alkohol? Jag kommer faktiskt inte ihåg den där formen. Det är alldeles för länge sedan jag läste den kemin. Vi måste ta reda på det helt enkelt. Annars har vi uppfunnit en ny process här till. Det där är faktiskt häftigt att de klarar att göra det där. För det gör ju dem till överlevare. Både de mot hot från predatorer men även hot från liksom att överleva en extrem kyla. De här å andra sidan, de gillar kyla. Vad är det där då? Det här är en tångelake. Och jag brukar säga att alla är min favorit. Det här är faktiskt en av mina favoriter. Tånglaken har jättetjocka, härliga läppar. Det är ju något riktigt charmigt med det här. Det är lite så här ett förvuxet grodyngel över den här utseendet. Men är den här normalstor, Anna? Ja, de kan bli lite större. Men de flesta håller sig runt det här. Och de kan man, om det är lite kallare somrar och höstar, då kan man börja se dem här uppe vid nära stranden. Annars håller de sig gärna där i djupare. Så nu i somras var de långt ut. Och det är därför också som de här blir en liten sån här indikatorart som gör att vi kan se hur resten av miljön mår. För med varmare klimat så kommer det drabba såna här djur som inte gillar värme. Mm. Men de här, de föder levande ungar. Och nu är det väldigt många som tror att föda levande ungar bara är däggdjur. För det lärde man sig typ i skolan. Ja, det lärde man sig. Men det är inte bara det som avgör om du är däggdjur eller inte. Och det finns ett gäng fiskar som föder levande ungar. Tånglaken är en av dem. Och de, till skillnad mot väldigt många andra djur, leker och föder sina ungar faktiskt då på vintern för att de vill ha den här kalla. Så de har inre befruktning på hösten. Och sen så kläcks alla ungarna inne i mammans mage, lever av en gulesäck. Och så föder hon fram mellan 5 till 200 ungar ungefär. 200? Till lagom till december. Wow, det var ett skönt spann där. Ja, men det är ett jätteskönt. Det är jättemånga djur som har som sjöhästar som har mellan 50 och 1000. Liksom. Okay. Så, men det gör ju också att man är lite mer drabbad om man liksom har levande födande ungar. För man kan inte slå ut sina risker. Så ser man tånglake vid badplatsen så är det bra. Ja, men då är det ju oftast lite kallare i vattnet. Då. Mm. Så att just det här att man kan använda dem som såna här indikatorart är ju väldigt bra. De drabbas ju lite av miljöfarliga ämnen i naturen. Och sådär. Men när man slår upp, vilket vi gjorde då inför ditt besök här på tånglake, då står det att den är utmärkt matfisk. Ja, jag har aldrig ätit den. Nej, och sen går man vidare och slår på, ja, då är sugen. Recept.
Det finns inget. Hur vet man att den är en god matfisk? Ja, någon har troligtvis ätit den. Men faktum är att det går ju att äta väldigt mycket. Vi är ju ganska strama i vårt så att vi bara äter vissa djur. Mm. Men vi har ju den här invasiva arten svartmunnad smörbult i svenska vatten nu. Och den sägs vara jättegod att äta. Och det kanske är ett ypperligt sätt att faktiskt ta ner den lite i sin population. Svartmunnad smörbult. Vi har ju smörbultfiskar. Vi vill inte ha den egentligen. Nej, men den vill vi helst inte ha här. Ja, då kan man äta upp den. Ja, men det vore väl kan jättebra. Kan man äta upp skarv? Tänk att du alltid hamnar i att äta, Stefan. Jag ville bara få bort skarven. Jag har aldrig ätit skarv heller. Så jag vill inte äta sina kompisar. Vad vill jag, 1000 man åker ut till sådär och äter upp alla skarvar? Ja, däremot så kom jag igår från Blekinge med en lastbil full med torsk. Mm. Och torsk är ju precis som de här. Det är så många människor där ute som inte ens vet hur såna här djur ser ut. Och torsk är den är leopardmönstrad med blåskimrande streck på. Det är så vackert. Ja, den är så vacker. Snyggt. Anna, ja, stort tack. Ja, tack. Lär väl. Lär alltid Ruda massor. Ruda och tånglake. Nu vet vi det. Och Anna också, tack. ja, vi ses imorgon också. Ja, det gör vi. Då kommer Jan Björklund bland annat.